child, will you ever get by? Will you listen to things I say? Will you know the difference from your wrong or right? Will you learn it along the way? Jag ska man träffa världens bästa mountainbikecyklist och får man gå tillbaka till skolbänken, för det är på Hagströmska gymnasiet i Falun som Emil Johansson går. Han som tog hem den totala världscupen i slopestyle. Hur är det läget? Det är bra. Vilka reaktioner har du fått efter att ha tagit hem totalen? Mycket positivt cred har jag fått. Känns väldigt bra, för det är ett stort steg för mig. Hur sugen är du att cykla nu när skolan är slut? Mer sugen än någonsin. Kommer in till boxen här. Liten barspin. Truck driver off. One flip. För 3 år sedan funderade han på att lägga av. Träningshallen i hemstaden Trollhättan stängde och möjligheten att cykla blev väldigt begränsade. Men suget och kärleken till sporten var för stor. Han flyttade till Falun, utvecklade snabbt och nu, 3 år senare, är han bäst i världen. Cyklingen börjar jag med helt och hållet bara för att jag älskar att göra det. Liksom. Det är någonting jag kunde inte bärga mig när jag satt i skolan. Det var det jag tänkte på. Liksom. Vad har du fått för respons efter att du tog hem den totala världscupen? Mycket positivt cred från alla möjliga åkare. Det är många åkare jag har sett upp till i mitt liv som liksom ger kredit för det jag lyckats med. Och början på den här säsongen visste jag inte ens ifall jag skulle ha förmågan till att placera mig på vissa event. Känna sig så pass bra på cykeln, så pass hemma som man våga göra de åker man har gjort, känns väldigt bra. Ja, för en månad sen så säkrade han världsmästartiteln i en tävling i tyska Nürnberg. Många säger jag är galen, men jag brukar inte tänka så mycket på det. Det är så sjukt, man kommer upp där och det är nästan som en våg av folk som bara skriker. Liksom. Så det är häftigt, riktigt häftigt. Kan du beskriva känslan när du stod där nere och då det var klart? Ja, det var ju bara skönt att vara klar. Liksom. Så många timmar man spenderat inomhushallen i Falun. Och sen lyckas driva det så pass långt så man kan vinna världstouren på det. Är ju bara någonting man kan drömma om nästan. Emil Johansson är en föregångare och nu vill han fortsätta att utveckla sporten. Någon gång kommer gränsen komma, men så länge folk är kreativa och inte tar sporten för seriöst och tappar sin kreativitet, så tror jag det kommer gå bra. Hur ser du på framtiden och nästa säsong då? Jag vet inte, jag tycker ju bara om att cykla. Så förhoppningsvis reser en hel massa nästa år också. Så länge jag får cykla så är jag glad. Och skolarbetet då? Ska försöka ta studenten också. Ja. Men det, och körkort? Ja, och körkort. Det är mycket nu. Ja, men det ger sig.